Det första föräldraskapet beskrivs ofta som en tillvaro i någon slags rosa skimmer. Men jag vet inte. Kan ju ganska ofta vara rätt långt ifrån verkligheten. Det tror jag i alla fall man blir varse om man kommer att titta på Emma Knyckares nya föreställning. Årets mamma, det ska vara en föreställning om familjeliv, underliv och kärlek. Allt man behöver i livet. Allt det härliga. Den här startar imorgon i Göteborg och du kommer att turnera runt. Välkommen hit. Tack snälla. Hur känns premiärnerverna? Bra tycker jag. Alltså, det känns, jag har ju hållit på med den här föreställningen liksom så länge själv nu. Jag har min svägerska och svåger med mig också som spelar musik i den. Men jag vill liksom bara ut med den och så blåsa lite liv. Jag behöver publik nu känner jag. Ja, men du ska ha rep ikväll, vet jag. Ja, genrep har vi ikväll. Och då är det ju med publik, så att då får du väl en liten... en liten hint. Men vi gjorde också provföreställningar förra veckan. Och då var den en timme längre än vad det skulle vara. För att jag bara aldrig slutade. Men, så de stressade småbarnsföräldrarna kommer bara säga, okej, det är slut. Vi har beställt taxi nu. Vi måste åka hem. Vi har missat redan 90 minuter av våra barns liv. Men... Här får du 8 minuter i alla fall. Får se om du klarar det på det. Ja, precis. Men du, Hit med flaskan hette ju succéboken. Just det. Och nu tar du den här upp på scen då. Eller ja, ta den med årets mamma. Hur mycket tar du med dig från det in till det här? Och liksom... Från boken jag skrev som släpptes i mars så tar jag med mig lite av ämnena. Så det här är liksom från graviditet till att faktiskt få ett barn. Och bara, okej, det här sjuka, vad ska jag göra med det här? Är det en fjärrkontroll eller är det en bebis? Men också utvecklingen kanske. För att boken handlar om min dotter Maggans första 1,5 år. Och nu har hon ju hunnit bli 3 år. Wow. Så att, ja. Så lite teman från boken, men också det som inte fick vara med i boken. Just det. Och vi vet att du har fokuserat lite på just relationen nu också. Hur tänker du kring det? Ja, men precis. När jag har varit ute och pratat om boken så är det så många teman. Så då har jag fått välja, så här, okay, ska jag prata om bonusföräldraskap? Eller ska jag prata om vad som händer med relationen? Eller ska jag prata om det där? Och så till föreställningen har det blivit ganska mycket relationen. Framförallt till min man Petter, då, som jag fick Maggan ihop med. Så jag har fått välja mina strider. Skämta. Och sen så den allvarliga biten blir väl då om... relationen och vardagen och vad som händer med den efter det kommer det. Det är ju en stor omställning får man ändå säga när man får barn. Ja, men det är ju det. Och helt plötsligt är det andra grejer som gäller. Men vad händer, vad händer med relationen som du ser det liksom, när man får barn? Det är ju naturligtvis individuellt. Men liksom, jag menar bara, vad liksom, hur upplevde du det med relationen till din kille eller din man? Ja, men det var olika bitar egentligen. Men framförallt så, det som förvånade mig mest var ju så här att jag tänkte, vi är ju feminister båda två. Vi kommer ha en superjämställd relation och det där behöver vi inte ens prata om. Och så kom lilla Maggan och så var det så här, okej, har vi bombats tillbaka till 1700-talet här nu? Vad hände? Att det var så här, var vi så dåliga liksom på... och ta hand om varandra och vara jämlika. Så det hade vi liksom inte diskuterat innan. Så det förvånade mig jättemycket. Men också bara den här grejen, eftersom att jag var så vansinnigt förälskad i Petter och vi fick barn ganska fort. Och så kom Maggan och så var det så här, fast nu älskar jag ju den här tjejen mest. Och du kan, hej då! Så det blir. Men också att jag fick en större förståelse, för han har 2 barn sedan tidigare. Alltså den där enorma kärleken som man bara kan... känna för ett barn. För det är ju många skilsmässor inträffar ju när barnet är 1-2 år gammalt. Barn och sådär. Det måste vara ett bevis på att det tär på relationen ganska ofta då. Ja, men det måste det väl vara. Det finns någon forskning som säger ju att det är värre att få barn för relationen än vad det är att partnern dör. Det är rätt peppigt. Oj då, verkligen. Peppig föreställning. Missa inte. Om vi går tillbaka till showen då, så handlar det också om en del funderingar som du hade när du var i den här så kallade mammabubblan då. Ja. Vad hade du för funderingar då? Ja, men jättemycket funderingar. Framförallt nu i efterhand så känner jag väl så här att jag funderat på det som folk sa första tiden när jag kom hem från BB. Helt plötsligt så litade jag inte på mig själv längre utan trodde att någon annan människa visste bättre. Och BBC hade helt plötsligt 100% rätt i allting som de sa. Så i efterhand har jag blivit bara så här, men det här med att folk sa ta tillvara på den här tiden och njut av den här tiden. Bara njut. Och så satt jag hemma liksom och räknade ner sekunderna till Petter skulle komma hem och bara okej, när kommer han och rädda mig? Och njut också däremellan. Ja. Och så ska man bara, okej, vad ska jag njuta av? När man bara går och kollar om bebisen andas hela tiden. Eller, så det har jag väl funderat på nu när bebisbubblan är över. Liksom, att varför gjorde jag inte mer själv som jag
alltså enligt min egen instinkt på något sätt. Varför började jag helt plötsligt lyssna på superknasiga råd? Men var det en bra tid att vara hemma då när det var så här nytt? Eller var, när du försöker se i backspegeln? För det är nästan som att så får man ju inte säga att det inte var bra. Eller så här. Nej, men hur ser du? Var det en bra tid eller var det mest jobbigt? Ja, men det var ju en bra tid på det sättet att det är ju extremt mysigt att ha en bebis. Mm. Men sen så var det ju fruktansvärt jobbigt för att man var också livrädd att man skulle skada den där lilla ungen på något sätt. Eller att det skulle hända någonting. Jag har aldrig varit så rädd hela mitt liv. Så jag njöt inte och tog tillvara på det, utan jag längtade tills hon skulle bli lite större så att hon inte är så ömtålig längre eller så att man kan hitta på grejer tillsammans och så. Jag och kan verkligen känna igen mig. Ja. Just för att de är ju så himla små i början. Så är det, alltså, det är helt sjukt att man ska ta hand om det där pyttelilla och så är man själv ett barn i huvudet. Och bara, okay, hur ska det här? Ja. Ja. Och sen hur man, alltså på ett sätt, jag har ju barn som är 10 och 13 och på ett sätt så är jag ju långt ifrån det här nu. Mm. Men nu i veckan så träffade jag en arbetskompis som har fått ett barn som är 7 veckor gammalt. Och så jag skulle in och köpa någon present och köpte en sån här båt. Jag hade glömt allt det där. Men sen efter 5 minuter, då var man inne i de där storlekarna igen. Och var du det? Men det är klart att man måste ha en 68. Ja. Eller så, men så här, det sitter ju där inne någonstans. Liksom. Ja. Och så fick jag hålla hela livet också. Ja. Det var fantastiskt. Så nu ska du ha ett tredje barn? Nej, det ska jag faktiskt inte. Det är nu du släpper bomben. Nej, precis. Men jag tänkte erbjuda, jag kan ju hjälpa till. Jag kan ju kanske vara barnvakt och sådär om det behövs. Det är jättebra ju. Då får ni dela skift bara. Om ja, du, precis. Mm. Just det. Så kan vi göra. Det är jättebra. Om ni behöver en barnvakt, ni vet vem jag ska ringa här. Ja, jag kan sitta i kulisserna när du har premiär kanske. Det är jättebra ju. 80 barn har jag haft. Och sen går på era nyhetsmorgon dagen efter. Det blir en bra kombo. Som sagt, showen premiär imorgon. Men jag tänkte jag skulle också vilja fråga dig lite. Du har ju liksom på sätt och vis en annan bebis också, nämligen Statement-festivalen ju, som ju fick ett otroligt genomslag och som också blev väldigt, väldigt, väldigt uppskattat. Ja. Kunde du tro det när du kom på den här idén? Jag kunde nog inte föreställa mig hur mäktigt det faktiskt skulle bli. Jag vet att jag fick frågor innan statement helgen skulle ske, att jag sa, men vad förväntar du dig, vad tror du kommer hända på plats? Vi kanske ska säga det att det var ju då en mansfri festival. Ja, precis, en festival för kvinnor, icke-binära och transpersoner. Och då tänkte jag så här, men det jag kunde förvänta mig var ju så här, men det kommer inte ske några våldsbrott och folk kommer vara snälla mot varandra, men det hände också någonting annat som vi inte hade räknat med, och det var att människor som annars inte är normen helt plötsligt fick vara det. Så det blev någonting väldigt, väldigt speciellt som jag tror bara de som var där kan beskriva på något sätt. Försök berätta vad du menar. Ja, men det var någon slags total känsla av kärlek egentligen. Dels att folk var fina mot varandra, tog hand om varandra. Men att det var sån lycka i att få vara där och känna sig fri och trygg. Men det var inte så att andra då, som var där då, tog rollen som en del andra har i samhället då, och alltså taskiga roller så att säga. Tvärtom. Nej. För det är många som har följt Statement under det här året. Vi har jobbat med festivalen också. Så att många var så här peppade och taggade och bara, nu kör vi. Och sen så var det såklart många som bara hade köpt biljetter för att se Loreen eller Frida Huvuden. Men de drogs in i den där stämningen ganska snabbt också. Vilket också var ett problem för oss. För när folk stod i matkön till exempel, så visste de inte vilken matkö de stod till. Utan det var så här, går du före? Så matkön var liksom 2 timmar lång till slut. Jag behöver inte ha langos. Men vad härligt ändå att stämningen var så fin. Ja, men jättefint. Tror du att det här är framtiden? Separatistiska festivaler. Liksom? Ja, vi kommer ju fortsätta. Vi kommer släppa en bok också om projektet som kommer 8 mars nästa år. Och sen så kommer festivalen fortsätta i någon form. Och sen vad det blir för någonting har vi inte riktigt bestämt än. Men vi blev så jävla taggade redan på fredag när vi satte igång och bara okej, det här måste få ske igen. Ja, cool. Modig grej att göra. Verkligen. Och det behövdes uppenbarligen också. Så att, ja, men det var roligt. Ja. Du, den där årets mamma kommer vara rolig också. Du är den rolig. Den kommer vara rolig. Ni är roliga. Ja. Stort lycka till. Alla är roliga. Tack snälla. Nej, men verkligen, vi håller tummarna att det går precis så som du vill på premiären. Åh, tack. Ta hand om det nu. Kör hårt, Emma.